Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till kanalen. I dagens avsnitt så är vi i den hypade Stenungsundsbanan. Det är väldigt många som har efterfrågat en video härifrån. Så idag har jag med mig Anders och vi ska gå igenom 18 hål. Gillar ni det jag gör? Klicka like, prenumerera gärna på kanalen, skriv en kommentar. Så kör vi ett litet intro först, sen kör vi igång. Häng med! Hål 1, 92 meter, par 3. Ganska rakt fram. Går en stig här eller en gångväg på höger sida. Hela den sidan är OB så man vill ju inte hamna där. Men vi vill ju hamna på eller i korg eller gärna vänster om inte annat. Så vi provar. Det kunde ju varit lite rakare och lite längre, men vi köper det. Snyggt. Hål 2. Oj, det var en jobbig uppförsbacke till hål 2. Med den kondisen jag har så behöver jag kanske ut och röra mig lite oftare än vad jag gör. Hål 2. 65 meter par 3. Ser ganska rakt och öppet ut. Så det ska väl funka på en banans första birdie kanske om vi har tur. Det var lite kortare än jag räknar med, men har jag tur så kanske jag får i en långputt idag. Jävlar det! Yes! Det blev en birdie. Hål 3, par 3, 55 meter, ett öhål. Liten, eller vänstersväng med två mandoträn. Allt utanför ön är OB. Får väl se hur vi löser den. Träffade mandot och hamnade OB. Rätt. Aj, aj, aj. En bogey kunde ju varit bättre, men vi kör på nästa hål istället. Hål 4, 73 meter, par 3.
OB längs hela gångvägen. Ett mandoträd som vi måste snirkla oss runt på vänster sida. Utöver det så är det inga problem. Det saknades en tavla på ett hål, så missade jag att ta bild på ett hål. Så jag får se, antingen så tar jag med alla tavlor de jag har, eller så tar jag bara på slutet sen. Jag landar hyfsat bra på fairway i alla fall. Snyggt. Vi lurar igen då. Hål 5. Ingen tavla på denna. 125 meter par 3. Ser inga mandoskyltar eller liknande, så det blir väl OB gångbana tror jag. Skulle kunna vara OB gångbana, ja. Låter rimligt. Ja, vi kör på det. Det lät som att den landar på asfalten, gångbanan. Vi får hoppas att den skippade ut på gräset i alla fall. Perfekt. Ida. Jag klarade mig från gångbanan, så den ligger ute här, gräset. Så då kör vi. Det är aldrig fel. Hål 6, par 4. 105 meter. Framme vid bergskammen där borta. Så är det ett mandoträd som vi måste ha på vänster. Vi ska ha det på höger sida, vi måste gå vänster. Och sen är det 90 grader rätt upp. 90 grader rätt upp på backen. Så vi får väl se vad som händer där. Riktigt dåligt kast, men jag klarar ju mandot i alla fall. Kom upp i alla fall. Wow! Hej, stanna. Ida. Bra linje. Ja. Oj. Hål 7. 62 meter par 3. Jag har ingen aning om vad som ligger bakom bergskammen där borta, men förhoppningsvis så kommer jag väl inte förbi den, utan jag vill ligga jämte pinnen.
Hål 8, par 4, 203 meter, finns ingen tavla här på, men ni ser väl kanske, ja vi får se sen, jag sa ju det nu om inte annat. Jag misstänker att det är OB överallt utom på gångvägen eller vad man nu kallar det, buskarna och allt det här, eller? Det kanske inte är OB där. Ja, det, i och med att vi inte vet något så kör vi att det inte är OB där, utan det är bara ruffen. Men vi kör, får vi se. Helt perfekt. Den satt som en smäck faktiskt. Bra. Okej. Åh jävlar vad låg den var. Nej, det är dåligt släpp. Snyggt. Gillar ni det jag gör? Klicka like här nere. Prenumerera gärna på kanalen. Skriv en kommentar. Har ni spelat i Stenungsund, Hasselbacken? Vilket hål tycker ni är svårast? Skriv gärna. Har ni gjort något dumt? Vill ni se mer av detta? Klicka gärna på kortet här uppe. Så kan ni se andra banor som ligger ute för 2021. Hål 9. Finns ingen tavla här heller. Par 4, 121 meter. Enligt judisk så är det typ hundben vänster. Efter stenmuren där uppe eller vad man nu kan kalla det. Så vi får väl ta oss dit och så se var korgen ligger efter det. Hej! Snyggt! Jag tror att det stod en fördel annars. Ja. Den där dagen är så fördel. Hål 10. Finns ingen tavla på detta hålet. Oj, det känns som att jag håller på att ramla igenom. Det är lite brutna plank här. Par 3, 88 meter. Över bergskanten och ner
vänster. Så det ska väl funka. Om vi inte ramlar igenom tid här. Buggy för att man slarvar med en sån putt. Illa. Jag tror att vi drabbades av, som Jonathan på Latitude 64 sa. Kan jag kolla det klippet där uppe. Puttingparadoxen. Ju närmare korgen man är, desto svårare tycker man att det är. Hål 11. Ljuddisk säger 124 meter par 3. Här finns en lapp och den säger 111 meter par 3. Hyfsat rakt. Så det ska förhoppningsvis inte vara några större problem, men vi får väl se. Oj. Kunde gått bättre. Det var den enda linjen som vi kunde Ja. Fel håll. Hål 12. Tavlan säger 95 meter par 3. Judisk säger 114 meter par 3. Men bägge har i alla fall samma vinkling åt vänster. Ser inte korgen, men det ska nog gå bra. Den såg trevlig ut, jag vet inte, jag har inte sett korgen ännu. Vi får gå fram och titta. Droppa. Ja.
lätt att klippa bort den första. Hål 13, 82 meter par 3. Skylten har nog ramlat bort. Upp för backen och på slutet lite grann till höger. Lite längre bort än så ska jag. Dåligt. Jag får inte till det alls idag med mina vinster. Ja, bättre. Hål 14, par 3. Vad sa jag? 92 meter. OB är ju till vänster om pinnarna där. Korgen står ganska högt upp till vänster i skogsbrynet. Hål 15, 122 meter, par 3. Korgen är rakt ner mellan björkarna där nere. Ett rakt skott. Får vi se hur rakt det blir. Det gick rakt i alla fall, så jag hoppas att det ligger bra till. Bra. Perfekt. Hål 16, 150 meter, par 4. Två mandoträd, som en liten tunnel vi ska igenom där, eller en liten port. Sen är korgen uppe till höger. OB gångväg också, men dit hamnar vi inte ändå.
Snyggt. I då. Hål 17, 119 meter par 3. Ganska rakt, väldigt tajt. Men en liten sväng åt vänster på längst fram. Jag vet inte om man ser korgen på filmen. Bakom björkarna på vänster sida. Kunde det varit lite mer åt höger på fairwayen så hade jag varit nöjd. Nej. Snyggt. Hål 18, 65 meter par 3 nerför. Och korgen står strax innan den svarta bilen där. Vilket betyder då att det är OB och går lång. Så det får vi ju inte göra. Nej, vad gör jag? Räddar av träna kanske? Ja. Anna. Nej. Det var det till en test. Stiga framför kameran. Så, då har vi avslutat 18 hål i Stenungsund, Hasselbacken tror jag den heter, va? En väldigt trevlig runda, jag gillar den här banan, lagom utmanande hål för en nybörjare och kanske lite bättre än nybörjare. Trevligt, det är lite synd att det inte finns tavlor på alla hål, men man har ju judisk att ladda ner, där ser du ungefär i alla fall var du ska stå någonstans och hur banan går. Gillar ni det jag gör? Klicka gilla, prenumerera gärna på kanalen så syns vi på nästa bana. Hej då!